Välkomna hit till Kär och galen igen. Ett program med lekar, tärnor, pössar, brudslöjor, frackskjortor och massor med bröllopsnerver. Det hela handlar om tre män som helt utan vetskap överraskas av sina tjejer. Och inte med en ros, inte med ett paket, utan med en fråga om att dela hela livet tillsammans. Det är ni. Men ja, ett vanligt skämt om mannen brukar ju vara att när Tipsextra börjar på lördags eftermiddagen så tar han av sig skjortan, lägger upp fötterna på bordet och sitter där i sin nätbrynja och dricker pilsner. Dessutom ingår kommentarerna: "Amen, hur spelar de? Måste ju kolla ryggen." Ja, det här har gjort 10 gånger bättre själv, alltså idioter. Roger, han är mer företagsam än så. Han går faktiskt på matcherna. Bjuden av sin blivande svärfar hade han ingen aning om att Leksand plötsligt hade begåvats med en kvinnlig spelare, Erika. Uppvärmning. Derbymatch mellan Leksand och Brynäs. Det är ingen lek det. Det är blodigt allvar. Allvar var det. Hoppas du har välslipade skridskor, Erika. Värmer upp på sitt vis. Roger, han föredrar ettans grov. Det gör snusen. Jag menar, susen där. Nu är det dags. Nu är det bara att köra. Ja, hjärtligt välkomna. Fast inte vingligt verkar det. Leksand och Brynäs. Där publiksiffran är 6115 personer. Det är bäst att putta upp snusen ordentligt. Man vet ju inte vad hon vill. Men glad är jag. Tänk om hon... Halka inte nu! Tjejer från Sala, som redan för 5 år sedan till ditt hjärta kvala. Din företagsamhet i frieri är inte stor, så jag får väl göra något som du inte tror. Nämligen att ta frieriet i egna händer och ändra på gamla traditioner och trender. Och för att få din uppmärksamhet på bästa vis så står jag nu på denna is. Och jag hoppas att den mig bär när min fråga till dig är: vill du gifta dig med mig? För jag älskar dig. Ja, det vill jag göra. Ja, mina damer. Ja, välkommen får jag då säga till Erika och till Roger. Tack. Känns allt bra? Du snusar inte nu? Nej, jag får ta det sen någon gång. Hur är det att pussa en sån där stor snusare? Det går bra. Det går bra? Ja. Får du inte lite grann så här in mellan läpparna? Och... Nej, han väljer när han ska snusa. Han, du kör det där. Jag frågar om hon vill ha först. Du frågar om hon vill ha först, mm.
Ni är inga såna här pussgurkor, ni? Jo. Ni är det? Ja. Jag måste få fråga så här, ni är förlovade, va? Mm. Det är ni, va? Mm. Ja. När ni skulle förlova er så var ni väl förmodligen och prövade ut ett par ringar. Mm. Var de vackra? Mm. Var det något speciellt som hände då kanske? Ja, det var det. Ja. Jag har nämligen ganska tjocka knogar så här, så att när jag skulle prova det här med knipporna så fick jag knappt av mig, så jag trodde jag skulle få det härifrån med. Du skulle få gå med allt upphängande med det. Det var tur det inte hände, och förlovade är ni. Och nu har ni valt att vara med i Kära galen och tävla och se om ni eventuellt ska gifta er ikväll. Mm. Då tycker jag inte vi står här längre, utan jag tycker vi går och tävlar. Hej! Du ser så allvarlig ut, Roger. Mm. Men det ska man vara när man ska gifta sig. Du, nu ska vi ta och tävla lite grann. Det är du som har största ansvaret för den här leken. Vi har tagit en bild på din flicka. Och så har vi så här jättesnappare suddat ut hela ansiktet på henne. Snällt, va? Mm, jättesnällt. Mm. Du ska få ta och placera in rätt näsa, rätt mun och rätt ögon. Och de fyra näsorna, de har kommit upp. Och det är faktiskt bara för dig att välja. Du får 10 poäng för varje rätt svar. Det är nummer ett. Det är nummer ett, säger du, ja. Och då ska vi be att vi får placera ut näsa nummer ett. Snuttig den nu. Sen ska vi ta och be att vi får titta på munnarna. Munnarna, välkänt del på kroppen, förstår jag. Ja, nu vill jag nog gärna ha ett svar av det. Ja. Fyra. Nummer fyra. Mun nummer fyra, och den får på plats. Ska vi se vad som händer. Ser tjusigt ut det där, tycker jag. Ja. Bara ögonen kvar. Kanske hon... får jag honna lite grann. Ja. Du, vad har hon för färg på ögonen? Blå. De är blå, ja. Då ska vi kika. Här har du 4 eller 8 blå ögon att välja mellan. Ja, men det där är ettan. Det där är ettan, säger han bestämt och säkert. Och jag tycker, Erika, att du ska ta och komma hit och kika lite grann. Se om han har lyckats. Vi får upp en bild på dig där. Ja. Jag tror ju att det är så här att om vi frågar datorn så kommer ni att få ganska så många poäng. Vi tar och gör det, eller hur? Näsan, hur var det med den? Pling, pling, säger det där. Munnen, pling, pling, och så ögonen. Bra! Ja. Det där hade du övat. Och vi ses alldeles strax. Det kan vara skönt att ha en sån där bra grej i ryggen, eller hur? Ja, det var det. Ses då. Tycker inte ni också att ibland är det så där underbart att bara bli ompysslad? Någon som ägnar all sin tid åt dig. Bara dig. Du kan bara sitta där och slappna av och njuta. Maries påhopp, det var inte bara skönt och njutningsfullt. Det börjar nog både pirra här och var på Mikael. För nu, nu är det klippt. I got life, mother. I got life, sister. I got freedom. Lördagshandling. För att slå två flugor i en smäll så går Mikael och klipper sig, medan Marie handlar godsaker till kvällen. Eller gör hon det? Vi ses snart, älskling. Mycket tidigare än du tror. I got $1 million charm, cousin. I got headaches and toothaches and bad times to like you. I got more hair, I got more hair, I got more hair. Skönt. Inga tankar på deklarationer och annat bröte. Bara njuta. I got my tongue, I got my chin, I got my neck, I got my tits, I got my heart, I got my soul, I got my back. Kom nu! Skaka på den kyla och nervositet. Hej, älskling. Tack, Lukas.
Vi har ju pratat om att gifta oss, fast du har inte kommit till skott. Nej. Och du vet ju hur galen jag är. Ja, det vet. Så därför så tänkte jag fråga dig nu. Vill du gifta dig med mig? För att tänka på. Nej. Ja, okej då. Gråta henne, lova det. Nej, det vet jag inte. Du var så nervös och dör på skaka sönder. Mm. Marie och Mikael. Mm. Vad tänker man när någon, en hårfrisör ska plötsligt börja talla på en sådär? Bra service. Ja, ni har hållit ihop några år. Ja, två. Två år. Tycker ni om varandra? Ja. Älskar ni varandra? Ja. Har du tänkt färdigt så du visste hur du ville ha det? Ja, det måste jag väl ha gjort. Får jag tänka på det? Ja, för jag är där då. Men gör det där då. Har ni något sånt här kärleksminne? Något väldigt speciellt som har hänt? Betyder mycket för er? Ja, vårt barn. Ett barn? Ja, det förstår jag verkligen att ni tänker så. Ja, barn ska vi inte göra nu. Nej. Nej, tar för lång tid. Vi ska ta och tävla. Och då sätter vi igång till jag. Ja, du Mikael, du tittar på tv i lördags, tror jag. Jajamensan. Den gjorde du, så då har du sett lite grann hur det här går till. Vi kommer att visa en bild. Men du får inte se hur den ser ut egentligen. Du ser det? Mm. Utsuddat och sådär. Fyra näsor, fyra munnar, fyra ögon. Ja, det är svårt du. Och jag vill att du ska välja vilken som är den rätta. Jag satsar på nummer fyra. Du satsar på nummer fyra. Och då kommer den på plats. Ja. Vad tycker du? Ja, ganska likt. Nej, ganska likt. Ja. Vi ska be att få titta på de fyra munnarna. Mm. Oj. Röda är de i alla fall. Ditt svar vill jag ha nu i alla fall. Två. Nummer två. Och då placerar vi mun nummer två på plats. Och sen till sist då ögonen. Ögonen. Ärliga blå ögon. Vad säger du? Tre. Nummer tre, och vi placerar ut ögonpar nummer tre, ska vi se. Ja, Marie, ja. Är du nyfiken? Mycket. Mycket, kom mycket. Då. Mycket. Och så får vi upp en bild på Marie där bredvid. Ja, där ser vi att det är något som inte riktigt stämmer. Vi börjar fråga datorn hur näsan sitter. Den sitter bra. Mm. Mm. Och sen frågar vi om munnen. Nej. Och så ögonen till sist. Och där var det rätt. Och det innebär att ni fick 20 poäng. Det är väl inte så dåligt start? Det är väl har ni tänkt på vad vi människor har mycket fördomar om varandra? Vad lätt vi har att döma på ett utseende, på ett folkslag eller ett beteendesätt. Som barn kan reglerna för det här vara både hårdare och lösare. Vem tror till exempel som sjuåring att kungen, han går på toa? En sak i alla fall säker, och det är att kungen, han kan bli kär. För han kan ju gifta sig och få en drottning. När Camilla skulle fria till sin Joakim var det som en riktig kunglig romans. För i det här fallet så sa det bara klick. Joakim tillsammans med sin pappa. De är på väg till ett företag för att ta personalbilder. Du Joakim, glöm inte något nu. Det är viktigt att du inte försvinner iväg sen för att hämta något. Ja, så är jag. Jag är på plats. Joakim, fotocentralen.
Förlåta. Här, här ser vi Camilla. För två dagar sedan var Joakim och levererade en videokamera till företaget. Därför är det ju faktiskt helt okej att de prövar den. Om han bara visste. För alla de andra, de vet. Håll tummarna nu. Nu är snart dags. Joakim. Vill du komma fram en liten hit? Vi har ju hängt ihop i 3 år. Och ja, som alla så har vi ju haft våra motgångar och medgångar. Vi är ju ganska impulsiva både du och jag, så att det har ju blivit lite bus genom tiden. Och det är väl en av anledningarna till att vi står här nu också. Att jag älskar dig, det vet du. Men Joakim, vill du gifta dig med mig? Ja, man kan inte låta mig. Du ser helt otrolig ut. Vad går runt i skallen på dig? Ja, jag vet inte riktigt. Det var susade lite olika tankar. Susade lite olika tankar. Blev du inte osäker när han stod där och jolmade sig? Jo, jag tänkte jag får ingen ja. Han vill inte. Ja. Ni har varit tillsammans ett tag, förstår jag. Mm. Kan inte berätta om hur det var när ni träffades? Första gången så var det en sån där kunglig romans och klick och... Nej, det kom. Vi var på en privat fest och ja, det fanns inte så mycket killar på den här festen och det fanns väl inte så mycket tjejer heller, så vi tänkte det att ja, får väl duga för ikväll. Men det duger. Ja, det var ömsesidigt. Det var ömsesidigt. Ja, tävla ska vi göra. Ja. Vi sätter igång, va? Ja. Kör vi. Allvaret stunder inne, ja. Joakim, här är en bild på din tjej. Inget ansikte hör hon, utan det är din uppgift att placera ut hennes 3 delar, eller hennes 4 delar. Hennes näsa, hennes mun och hennes 2 ögon. Du kan börja. Happ. Happ. Näsa 2. Nummer 2, säger du. Och så åker näsa nummer 2 på plats. Där har vi den, ja. Dags för läpparna. Ska vi se vad som händer när du ser dem. Det är nummer 3. Nummer 3. Du verkar självsäker, tycker jag, sådär. Du vet precis. Har du studerat hela veckan nu? Nej, men man måste ju känna den som man ska gifta sig med. Ja, det är ju sant. Och så ska vi då titta på ögonen. Och du vet vilken färg hon har, eller hur? Mm. De är jättebruna. Nummer 4. Nummer 4. Och vi placerar ut ögonpar nummer 4. Ja. Ska du komma och kika lite grann, Camilla? Ska vi se. Kysste har han gjort, det ser vi i alla fall. Och nosat lite på dig. Ska vi ta och fråga datorn och se vad den säger? Vi börjar med näsan. Ping, säger det, och munnen, läpparna. Ping, och det blir 20 poäng, och så har vi då ögonen.
Grattis. Men 20 poäng, det tycker jag är jättebra. Jag behöver inte fråga dig, Roger, om du tycker det var så svårt, för du prickar ju in allihopen. Mm, det gick jättebra. Mikael, du missar på? Munnen. Munnen. Hem och öva. Lovar det? Okej. Och Fredrik, det också ganska bra? Ja. Det var ögonen. Ja. Vi ska ta och se hur poängen blev, och det innebär att vårt par nummer ett, Erika och Roger, fick 30 poäng. Par nummer två, Mikael och Marie, de fick 20 poäng. Och par nummer tre, Joakim och Camilla, de fick 20 poäng. Ett gammalt talesätt säger att engelsmannen, han ser ner på kvinnor. Amerikanen, han ser upp till kvinnor. Och fransmannen, han ser på kvinnor. Låt oss ta en titt på en riktig svensk och fråga honom hur han ser på det hela. Vi känner honom från gruppen Shanes. Jag säger välkommen till Lennart Gran. Hula, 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 hula. Hej. Hej, välkommen. Tack. Du, kärlek för dig, det gillar du, va? Du ska fråga så här, om jag såg upp eller ner på kvinnan och sånt där. Ja, vad ser du på kvinnan? Jag ser fram emot kvinnan. Hela tiden. Ska jag berätta något? Vill du berätta något? En gammal kärlekshistoria. Ja, det kan du få göra om du vill. Jag skulle vilja fråga så där, din syn på kärlek, kanske lite häftigare, lite mer bultande kärlek. Det är inte så där jamsigt och så där, utan det är... Nej, jag har varit jättekär en gång i livet faktiskt. Mm. I Karin Lövgren ifrån Strömfors i Norrbotten. Hon fiskade abborre och så fick jag följa med henne. Och så fick jag med en sån här abba-burk med full med abborre och kunde komma hem till mamma. Henne var jag kär i 40 år. Var det abborrarna som gjorde att du... Henne var jag kär i 40 år, tack vare abborre. Jag var så 40 imponerad. År? Ja, i 40 år. Jag kunde aldrig glömma henne. Men så träffade jag en tjej då som var jätteduktig på att steka fiskpinnar. Men, så att jag gifte mig med henne i höstas. Du gifte dig med henne? Ja, jag gjorde det faktiskt. Vi fick ingen snorgärs ihop. Snorgärs? Snorgärs. Nej. Du? Så det är hela min kärleksstora. Det är hela din kärleksstora, men den är fin. Ja, fiskpinnar, det, så gillar du. Nej. Du, vet du vad min dotter brukar säga? Hon brukar säga så här att fiskpinnar, det är sån där fisk med päls på. Tycker jag det stämmer. Det stämmer, ja. Du, vi har tre stycken kärlekspar som ska tävla här idag. Mm. Vill du träffa dem? Mm. Gör vi det? Ja. Jättefina, och de är alla tre så där jättesugna på att gifta sig. Mm. Ja, kära är ni, det vet vi. Eller hur? Mm. Frågan är hur galna ni är, och vi tänkte verkligen sätta prov på er den här gången. Håller du i det här, ska jag försöka förklara denna invecklade evenemang som vi ska ha. Första saken ni gör är att ni tar en säck. Man kan vara lika gärna en kvinna. Gör ni precis som ni vill. Tar säcken, hoppar i den och så hoppar ni runt. Små grodorna, små grodorna. Och sen när ni kommer hit så hoppar ni ur sängen. Inte sängen, utan säcken. Och så tar ni och lägger i alla kläder. Springer tillbaka. Så. Och lämpligtvis kan ni börja förbereda. För det står alltså en resväska där borta. Och ni ska alltså packa i de här kläderna. Nästa man, klapp i handen. Och sen så tar nästa man, tar cykeln, cyklar runt, kommer dit bort, parkerar cykeln och tar sin resväska och springer tillbaka. Då ska ni alltså packa ner allt det som ni har fått att lägga i er resväska. Fälla ihop den och ställ den redo att åka. Fast inte riktigt ännu ska ni åka. Utan först ett litet glas champagne, eller hur? Upp på trappan står tre stycken flaskor champagne. Det står sex stycken glas. Och när ni kommer dit för att hämta de här flaskorna, då upptäcker ni samtidigt att, men tusans, jag har ju glömt att lägga ner min urtjusiga sprutt som står där uppe. Eller hur? Sprutten får vi inte glömma, den ska ju med på resan. Så därför så tar ni och springer hit. Ni ska lägga ner sprutten i resväskan och ni ska ta och hälla upp två stycken glas champagne. Och som ni vet så kommer ni att bli dömda på hur pass bra ni har klarat er uppgift. Och på hur pass bra ni har samarbetat. Och det är alltså meningen att Lennart och jag, vi ska stå och kika. Lennart är huvuddomare. Och ni kan alltså få maximalt 20 poäng här. Jag säger just nu, klara, färdiga, gå!
skidorna. Ja, helhetsintrycket var ju väldigt fint, måste jag säga, om jag ska börja med. Jag ska ju detaljstudera här, er här. Jo. Men nu jag ska bedöma, det är både samarbete och... Ja, hur fast de har lyckats med sin uppgift och hur de har samarbetat. Turnéväskan. Ja. Ja, det här är jättefint faktiskt, måste jag säga. Ja. Ja, det är klart. Det här gillar du också, eller? Jag tycker det här är faktiskt en bra sak. Den där, den ingår i väskan. Mm. Fantastisk upphängning där. Originell. Upphängning, ja. Vad säger du? Ja, jag säger så här att packningen ger jag då... 10 poäng måste jag ge det för. Det är för att det här är så fint gjort. Och... samarbetet. Det var väl också bra. Vi ger en 9 för samarbetet. Trots att vi det var inte så snabba med. Jag ska titta här nu i en annan väska. Ja. Den här var ju stängd åtminstone. Ja. Och så ska vi då titta här. Mycket krångel i väskan. Ja, det var också ganska vackert. Ja. Snitsigt. Det ser ut som det är du som har packat. Jag tänkte jag sticker på en gång. Det var brått. Ja, det är bra. Lite utanför där. Det innebär... Den ramlar ut nu. Gjorde jag såg det? Ja, jag såg det. Ja, hur många poäng sätter du? Ja, ni får en 10 också. För jag 10 måste där, säga, ja. Det är jättebra. Samarbetet? Samarbetet var ganska fint och vackert. Fast ni hann inte så långt med godsakerna där. Nej, jag fattar inte dem. Jag var mest inne på den. Du såg inte? Nej, jag såg inte. Du har lite grann där. Ja, jag hann slutade. Vi ser Jocke trycka in sina munnar. Ja, ja. Jag såg inte alls dem. Ja, en 8 på er där. 18 poäng! Jaha, här ser det ut som ni har fastnat i tullen på bröllopsresa. Sladd utanför neddrag. Eldriven. Eldriven väska. Det är inte bra. Det är inte bra, det kan vara farligt. Ja. Det blir en 9 på den här väskan. 9 på väskan, ja. Jag såg att det var fint. Han är
man är domare, glöm inte det. Nej, just. Ja, och, så, men, och däremot var det fantastiskt här vid bordet och samarbetet måste jag säga. Var ju då så fantastiskt. Så vad säger vi då? Det blir en tia på er där, på samarbetet. Ja. Så är det väl så? Ja, härligt. Vad synd på väskan då. Och om jag ska försöka summera detta, då innebär det att par nummer 1 är uppe i 49 poäng. Par nummer 2 är uppe i 38 poäng och par nummer 3 är uppe i 39 poäng. Kära galen! Det var en smetig historia det där, ja. Det var kletigt. Det var kletigt, ja. Värre. Ja, det var kul. Du, det var ju faktiskt inte därför du kom hit heller, för att stå där och vara någon kletighetsdomare. Nej. Utan du kom, ja, det, ja. Nej. Du kom hit för att du sjunger så många bra melodier. Ja, man kan ju alltid hoppas det. Fast efter det här, idag då, så får jag lägga ner min verksamhet. Det är fullständigt... Det tror du? Ja, det är jag. Ja, jag tror jag vet varför han säger så också. Ja. Kan man säga. Ja, de här tre paren som vi har haft på besök, de har fått spela in en snutt av Lennarts melodier. Tre stycken kända melodier och de har fått väldigt tillgång till så mycket hjälp de kunde få. Och det, ja, det är ju jättebra. Ja, vi ska få se det alldeles strax. Första melodin, den sjungs av Erika och Roger. Ja. Och den heter? Det är en gammal Jerry-låt som heter I Can Jive på engelska. I Can Jive! I Can Jive, men här heter den Ja, jag kan. Ja, jag kan, då kommer den här. Någonting hos dig som drar, något speciellt du bara har. Du har ett svåråtkomligt jag som jag bara måste nå. Om jag så tvingas ta till strid och skilja elden från dess glöd, är jag beredd att offra allt om jag kan föra dig till mig. Sällsamt vackert sätt, någonting för mig som känns så rätt. Men du kan vara svår att nå, men jag vägrar att ge upp. Ja, jag kan, ja, jag kan. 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 Så får du aldrig sluta när du är ute och sjunger. Nej. Men där sjunger ni fortfarande. Ja. Det är underbar låt, svänger bra. Vad tycker ni i publiken då? Då är det dags för nästa shownummer som kommer, och den här gången så är det Marie och Mikael som ska tävla. Den här låten, den har legat på Svensktoppen. Ja, den låg på Svensktoppen jättelänge. Förra året. Ja, känd låt. Det blev det, ja. Det blev det, ja. Ja, det är den här fina då, jag kan följa mig hem. Nej. Vem får följa mig hem? Och här kommer den. Följa dig hem. Du följer med alla medel. Att fånga din blick ikväll.
Jag söker din uppmärksamhet. Jag vill följa dig hem. Ja, och säkerligen får de följa med varandra här ikväll, det kan jag inte tänka mig någon annan. Micke, kära och galna, Mia och fria för Micke en dag. Micke blev chockad och svarade ja. Heja Mia, det gjorde du bra. Heja Mia, heja Micke, om ni barna sinnet har, så är hela leken klar. Ni ska bara leka och vinna, så vi får höra klockorna ringa. Heja! Härligt, ja. Mysigt, den här 50-talsstämningen på ett gammalt danshak. Nej, det är under... Dansar du själv? Underbara videos, måste jag säga. Ja, det är det. Det är bara skicka ut i världen. Det är bara skicka ut i världen, ja. Vi ska ta det tredje numret som vi har spelat in. Och den här gången så är Camilla och Joakim som ska uppträda. Den är lite mer romantisk, den här. Det är lite mer romantisk melodi, ja. Ja. Mm. Det är Bopper som gjorde den här en gång i världen och som vi också har gjort det på svenska. Mm. Den heter Dansa i ett månsken. Dansa i ett månsken. Tänkte på de dagar som flytt. En sommarnatt och allt var nytt. Då du såg mig, jag såg dig. Och din varma blick. Romantiskt. Ja. Va? Underbart. Tänk att få spela in en sån video. Ja. Nej, det var bra. Var det kul att titta? Ja, det var det. Ja, jag kan bara säga att de här tre paren som har varit här, de har varit jätteglada över att få sjunga just de melodierna som du brukar sjunga. Menar du det? Ja, för att det är fart och sådär på dem. Ja, det var kul att se. Pojken Luleåbon, ja, som egentligen studerade på skogsbruksskola och tänkte bli jägmästare. Mm. Himla tur du inte gjorde det, du. Jag blev religerad faktiskt. Du blev det? Ja, jag blev det. Det var därför. Ja. Jag vill tacka dig så jättemycket för att du har varit här. Tack ska du ha. Hjälpt oss. Det var väldigt roligt. Det var väldigt roligt. Ja, det var det. Och då vill jag lämna över en blomsterbukett. Och framförallt så vill jag lämna över de här små pip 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 mössen. Ja. För att du verkligen ska få ett minne från din dag här hos oss. Tack ska du ha. Tack så mycket. Tack. Och så har vi kommit fram till det här tillfället som alla bara hatar. Jag har tagit med mig en sån här, just för att beteckna det här tillfället. Vi ska inte fortsätta att vara 7 stycken, vi ska vara 5 stycken istället. Tävla. Och jag tänkte be alla ni som har mentometerknappar att ni tar och trycker på knappen nu. Kära galen! Ja,
om ni är klara så är det bara dags att titta på poängställningen. Här kommer den. Jag skyndar upp. Rullar på, rullar på, rullar på. Har stannat hos par nummer två. Och då ska vi få en slutsammanställning och det innebär att par nummer ett, de har fått 93 poäng. Par nummer två har fått 54 poäng och par nummer tre har fått 79 poäng. För handen behöver den. Ja, du har en där extra. Den kan jag ta. Jag hoppas ni inte är setlösa. Nej. Det är ni inte. Ni har haft roligt. Ja, mycket. Skitkul. Skitkul. Det tycker jag är jätte, jag är jätteglad för att ni säger så. Mm. Vi har några gåvor till er och de går i kärlekens och bröllopets tecken. Här kommer de. Ett riktigt fynd i guld är väl den här morgongåvan. Ett 18 karats hjärta med diamanter. Dessutom en slät ring till honom och en med diamanter till henne. Båda i 18 karats guld. Och en romantisk weekend får ni på Svartå herrgård med middag och champagnefrukost i vacker 1700-talsmiljö vid Lilla Björkens strand i Närke. Så kan ni pussas och greja och göra precis vad ni vill. Jag måste ju faktiskt fråga, precis som jag har gjort förut, fråga er om ni i alla fall tänker att gifta er. Ja, framåt våren eller sommaren någon gång. Så ska ni gifta er? Ja. Ja, tycker jag var bra beslut. Mycket bra beslut. Och vi hade tänkt få överlämna en blombukett till er. Och inte bara det, utan ni ska också få ett presentkort. Och det kan ju du ta då. Ja, tack. Ett presentkort på 1000 kronor. Och lämpligt går ju det till en brudbukett, eller hur? Självklart. Från Euroflorist. Så, tack ska ni ha och riktigt lycka till. Riktigt lycka till. Tack så mycket. Det är något man inte kan, för det man kan, det är ingen konst. Och bara därför står vi här nu igen beredda att fortsätta att tävla. Och det här är ingen konst, det hoppas jag. Och i och med att ni nu har kommit till final så tar vi och startar från noll igen och börjar på, från början. Ingen ballongfärd den här gången, utan nu ska ni lyfta från jorden med en jumbojet på världsvidresa. Ni får titta riktigt noga vart det bär iväg så ska jag försöka hjälpa er att hitta de rätta svaren. Och för varje rätt svar så får ni en poäng. Okej? Ni vet reglerna? Ja. Och då tycker jag att kärlekspar nummer ett tar och hoppar upp och gör sig beredd att flyga. Och kärlekspar nummer två, ni får hoppa lite åt sidan och vänta med lite brusmusik och sådär. Är ni klara? Ja. Då tycker jag att vi tar och lyfter och det gör vi nu. Det första jag söker, det är ett berg. Mount Everest. Nej, det ligger i Europa. Ett berg. Himalaya. Kebnekaise. Nej. Mont Blanc. Nej. Ja, gå vidare. Nu söker jag ett samhälle. Ett samhälle. Det ligger i Sverige. Samhälle. Vi går lite nästa bild. Jag söker ett monument och det är monumentet i mitten på bilden. Eiffeltornet. Ja. Nästa sak jag söker det är en stad. New York. Vad säger du? New York. Nej. Hongkong. Nej, det är en huvudstad jag söker. Stad. Tokyo. Ja, rätt. Byggnaden som jag söker nu, den står precis i mitten på bilden. Byggnaden. Det är... Nej, skyskrapan. Empire State Building. Empire State Building, ja. Och nu söker jag en stad.
stad? Ligger i Sverige? Uddevalla. Nej. Uddevalla. Nej. Ja, gå vidare. Stockholm. Nej. Jag söker en kyrka. Vad heter kyrkan? Sankt Peterskyrkan. Nej. Nej, det är Kreml. Nej, det ligger i Europa. Nästa jag söker, det är ett land. Ett land. Ett land, ja. Ligger i Europa. Monaco. Ja, stämmer bra det. Och nästa jag söker, det är en stad. En stad. Madrid. Nej, ligger i Europa, gör den. En stad. Rom. Nej. Vi går vidare och nästa sak jag söker är också en stad. Ligger i Europa. En stad. Stockholm. Inte Stockholm, nej. Göteborg. Nej. Ja, det är bra. Trist vågat hälften vunnit, som man säger. Och vi tar och byter ett. Ja, då kör vi. Och det första jag frågar efter, det är ett berg. Ett berg. Mont Everest. Nej, men det ligger i Europa. Mont Blanc. Nej. Ett berg. Kilimanjaro. Nej. Vi går över till nästa. Jag söker ett samhälle. Samhälle. Nyköping. Nej, det ligger i Sverige. Ja, vi går nu över till nästa bild och då söker jag monumentet som står i mitten på bilden. Paris. Eiffeltornet. Ja. Eiffeltornet, helt rätt, ja. Stockholm. Nästa jag söker det är en stad. Kaknästornet. Men Eiffeltornet. En stad söker jag nu. Ta nästa bild. En stad. Tokyo. Jajamän. Nästa jag söker det är en byggnad och den står precis i mitten på bilden. En byggnad. Empire State Building. Jajamensan. Fort där, USA var vi, ja. Nu söker jag en stad. Här kommer den. En stad. Malmö. Det stämmer jättebra det, ja. Nästa bild kommer ni få se en kyrka och då undrar jag vad den kyrkan heter. Sankt Petersburgs kyrka. Nej, den ligger i Europa. Vi går till nästa bild. Det här är ett land jag söker. Ett land. Ligger i Europa. Grekland. Nej. Spanien. Nej. Nästa bild. Jag söker en stad. Stockholm. Nej, men det ligger i Europa. Stad Paris. I Europa. Nej. Och det sista jag söker är en stad. Den ligger också i Europa. Bonn. Va? Bonn. Nej. Köln. Nej. Frankfurt. Nej. München. Nej, och där är er tid ute. Och detta innebär att vi fick väldigt, väldigt lika siffror. Båda paren har alltså uppnått 4 poäng. Och jag ska dra de rätta svaren. Det första jag sökte var ett berg. Matterhorn heter det, ligger i Europa. Samhället, det var Smögen. Monumentet, det var Eiffeltornet. Staden heter Tokyo. Byggnaden Empire State Building. Staden, det var Malmö. Kyrkan heter Sacre Cœur och ligger i Paris. Landet, Monaco. Staden, Wien. Och den sista staden, det var Berlin. Kära Dalen! Ja, så var vi då framme vid den sista leken för ikväll. Och det är alltså nu det ska avgöras vem som ska åka till kyrkan ikväll. Vigsel. Det är spännande. I den här leken gäller det att tänka efter både en och två gånger. Vi frågade 100 personer en fråga. De 10 vanligaste svaren skriver ner och det är alltså de som är de rätta svaren. Ni tävlande väljer själv hur många av dessa svar ni tror att ni fixar. Och fixar ni det så får ni poäng och fixar ni det inte, då går poängen automatiskt över till motståndarlaget. Högsta antal tävlar och vill ni vila istället så kan ni alltid säga pass. Ni har förstått reglerna? Ja. Och 4 poäng var hade ni från den förra leken och de tycker vi ska ta och tända lampor för. 4 till Roger och Erika som är par 1 och 4 stycken till Joakim och Camilla som är par 2. Vi kör, va? Ja. Det gör vi. Första frågan vi ställde var,
Nämn en huvudingrediens i ett lyckligt äktenskap. Jag frågar Roger och Erika, hur många tror ni att ni klarar? Ja. Fem. Fem säger ni. Och då frågar jag Joakim och Camilla. Vad tror ni? Klarar ni fler? Fem. Fem. Inte flera? Inte mindre? Då innebär det att Roger och Erika ska tävla. Och det var alltså fem svar ni kunde. Nämn en huvudingrediens i ett lyckligt äktenskap. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Barn. Kärlek. Kärlek, ja. Sexliv. Jajamän. Ömhet. Ja. Förtroende. Förtroende. Ja. Pengar. Pengar, givetvis, ja. Tillit. Tillit, ja. Trohet. Ja. Mera. Hus. Ja, jag tänker mer på känslor. Lycka. Ja, mera. Romantik. Åtrå. Romantik, ja. Där har ni era fem poäng. Fem poäng plus era fyra kvarvarande. Det innebär att ni får 9 poäng. Och vi tar och ställer fråga nummer 2. Nämn något som kvinnor ger till sina män som ett tecken på kärlek. Och då frågar jag Joakim och Camilla. Hur många tror ni att ni klarar? Fem. Fem stycken säger ni. Och då frågar jag Roger och Erika. Ni säger pass. Vill inte vara med och leka? Ja, nämn något som kvinnor ger till sina män som ett tecken på kärlek. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Kalsonger. Jajamän. Rosor. Blommor, ja. Skjorta, kläder. Ring. Vad säger du? Ring. Smycken. Smycken, ja, något annat. Halsband. En gång till. Halsband. Nej. Skivor. Nej. Strumpor. Nej. Kostymer. Nej. Ring, armband. Mera som är känslor. Alltså, kärlek. Kramar, pussar. Kramar, ja visst. Och kyssar, ja. Och... Nej! 4 stycken klarar ni. De rätta svaren var kramar, kyssar, 6. Kalsonger, mat, ömhet, blommor, slipsnål var ordet jag letade efter. Gott vin och resor. Och det här innebär att de här poängen kommer att gå över till Roger och Erika. 9 poäng hade ni och ni fick 5 stycken till. 14. Ja, så går det. Fråga nummer 3. Den lät så här. På kläderna känner man mannen, men säg något annat som säger mycket om en person. Hur många väljer ni? 4. 4? Och då frågar jag Joakim och Camilla. 5. 5 säger ni. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Ögonen. Ja. Munnen. Leendet. Tänderna. Lugn. Ja. Hans... Hållning. Jajamän. Hans kläder. Hans frisyr. Håret, ja. Hans blick. Hans uppförande. Ja. Hans skor. Ja. Hans... Jo, skorna! Visst! Äldre! Och där tog ni alltså 5 poäng. 4 hade ni förut och 5 nu. Det innebär att det blir 9 poäng. Och här blir ju ställningen lite mer jämn, kan man säga. Vi går vidare. Och vi ska ta nästa fråga. Nämn något kvinnor har kämpat länge för att få. Jag kommer att fråga Joakim och Camilla först. 4. 4 säger ni. Och då frågar jag Roger och Erika. Jag tycker det. Vad säger ni? 5. 5 säger ni. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Jämställdhet. Ja, jämlikhet, ja. Rösträtt. Ja. Chefsjobb. Ja. Mera.
Utbildning. Nej. Hjälp i hemmet. Ah. Mera saker. Tänk efter. Något kvinnor har kämpat för att få. Mannen. Kvinnor kämpat för att få. Ja. Kvinnor har kämpat för att få. Ja, du menar så, nej. Kärlek. Nej. För att få fria. Vad säger du? För att få fria. Ja, det förstår jag att du har gjort. Nej. Här är eran tid ute. Jag sökte efter jämlikhet, rösträtt, orgasm. Lika lön för lika arbete, fri abort, barnledighet, skönhet, chefsposition, olympiskt deltagande och preventivmedel. Ja, här flyger poängen fram och tillbaka och 5 poäng ska gå över till Joakim och Camilla. Och räknar jag rätt så innebär det att ni kommer på samma poäng. Stämmer det? Ja. Det är 6 poäng kvar tills någon av er kommer att vinna och vi fortsätter att ställa frågor. Den här frågan kommer jag att nämna först till Roger och Erika. Vägen till mannens hjärta går genom magen. Nämn ett annat sätt att få honom på fall. Vad säger ni? 4. 4 säger ni och då frågar jag Joakim och Camilla. Ja. 5. Ni säger 5. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Smicker. Jajamän. Frieri. Nej. Flört. Flört, ja. Presenter. Ja. Beröm. Beröm. Smicker är samma, ja. Uppmuntran. Nej. Mera. Sport. Sport, ja. Kyssar. Kyssar honom, ja. Jag säger det. Smek. Ömhet. Nej. 6. Jag har fått det. 5 poäng var det där, ja. Joakim, Camilla, ni hamnar plötsligt på 19 poäng. 1 poäng kvar och ni är uppe i 20. Och Erika och Roger, ni har 6 poäng kvar. Och jag tar och ställer nästa fråga. Nämn något som kan störa vid ett romantiskt tillfälle. Joakim och Camilla vill ha ert svar först. 2. 2 säger ni, ja. Och då frågar jag Roger och Erika. Ska vi ta 6? 6 säger ni, ja. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Telefonen. Ja. Skrikiga barn. Barn. Barn, ja. Radio, musik. Lampor. Nä. Buller. Oljud, ja. Kyla. Nej. Skitiga lakan. Ja, men om du vänder skitigheten så... Kom igen nu. Mera. Kom igen. Dålig andedräkt. Ja. Dålig lukt. Dålig hygien, ja. Hygien. Nej! Tur att du inte har något snus inne nu. Känns det bra? Och du gråter, Camilla? Nej, inte ännu. Inte ännu? Nej. Ja, det innebär att ni har vunnit och det innebär att ni ska alldeles strax göra er klara. Brudsmyckade. Oj. Och Joakim, det är ju så här att det finns en gammal tradition som säger att... Är det du som gråter nu? Va? En gammal tradition som säger att brudgummen, han får inte se sin brud förrän det är dags att gifta sig. Det vet du. Så jag skulle jättegärna vilja se att ni springer och byter om. Och så ses vi senare. Och du får inte kika, glöm inte det nu.
Okej? Okay? Okej? Det gick inte riktigt hela vägen fram, men det var väldigt spännande på slutet. Va? Kan man säga, ja. Riktigt pirra. Mm. Är ni ledsna? Nej. Nej, jag tror inte jag hade klarat bröllopet. Du tror inte. Vi är i alla fall väldigt glada att ni har varit med oss. Det var jätteroligt. Ni har också haft roligt också. Ja, vad skönt. Vi har några gåvor till er som vi skulle vilja att ni tar emot. Och att ni verkligen får glädje av dem. Här kommer de. En morgongåva till henne är det här 18 karats guldhjärtat med diamant. Dessutom en alliansring med diamanter och en slät ring till honom. Allt i 18 karats guld. De här kläderna blir grunden till en ny garderob både till henne och honom. Väljer ett rikt sortiment till ett värde av 10 000 kronor var. Från en av Sveriges ledande tillverkare av villor och fritidshus kommer nästa gåva. En egen friggebod. En lyxkryssning till Helsingfors där ni bor i lyxhytt, äter lyxmiddag och serveras en lyxig champagnefrukost. Och vill ni gifta er så finns det präst ombord och kapten och styrman ställer upp som bröllopsvittnen. Trevlig resa! Jag måste ju få ställa den där frågan som jag tror alla är väldigt nyfikna på. Och det är om det är så att ni funderar på att gifta er i alla fall. Jajamän. Det kommer ni göra. Det blir i juni. I juni? Ja, då vet alla om det. Härligt. Vi vill tacka er så jättemycket för att ni har varit med och överräcka en blomsterbukett. Den tänkte jag att du skulle ta. Och här kommer då en blomstercheck från Euroflorist. Den innebär att ni kan hämta ut en brudbukett på 1 000 kronor. Vad trevligt. Ja, och där kan ni ha i juni då. Ja, vad bra. All lycka på vägen och kom ihåg att vara rädda om varann. Jag ska bara säga ett litet klokt ord till på slutet och det är att kom ihåg att hjärtat, det får aldrig rynkor. En allvarlig stund. Ja. Känns allt bra? Ja. Du håller inte på att trilla bitar? Nej, inte riktigt. Lite kvar är. Jag har en bukett här som jag tänkte att du skulle överräcka till din brud. Ja. Det vill du göra, va? Det vill jag gärna göra. Har du någon aning om hur den ser ut? Nej. Tror du den är vacker? Det tror jag säkert. Vet att det tror jag också. Eller... Om du, vad säger du? Jag vet att den är vacker. Du vet att den är vacker, ja. Du, om du vänder om så kommer din brud här. Fina ni är. Du gråter. Du ska inte vara ledsen nu. Nej. Nej. Det blev riktigt. Det blev sådär. Underbart, va? Kan vi inte få se när du snurrar på det? Få se på din vackra klänning. Lite grann har vi kvar innan vi ska åka iväg till kyrkan. Och det är en liten lek. Ja, jag vet att jag är hemsk. Hur är det egentligen med golfkunskaperna? Kom så går vi ner. Va? Bil eller? Ja, jag tänkte mer på hur det är på att spela golf.
Nej, men så här, att i min ficka så har jag en bilnyckel. Och här borta, kom ska ni få se, så står den alldeles sprillans ny Golf. Va? Röd och granne. Jätteläke. Vad säger ni? Airbags, inte bara för dig, utan även för dig. Dubbla airbags. Och här bak, ser ni vad det är? Barnstol. Barnstol. Nu vet ju jag att ni bara har hundar, men det kanske blir barn så småningom. Rätt. Och bak ska de sitta, glöm inte det. Nu tycker jag att vi ber Peter komma med en klubba, så ska ni få ta och spela. Inte skaka nu då. Kom så går vi fram. Är det du Jocke som ska spela? Ja. Ja, ni är överens om det. Ja. I alla fall nu. I alla fall nu. Ja. Och jag håller i nyckeln så kan vi se hur det går. Tre slag har ni på er. Ja, du har två gånger kvar. Så. Håll tummarna nu. Oj. Men nu var det inte långt ifrån. Tredje och sista. Tredje och sista. Håll tummarna nu. Fler gåvor till er, nu när ni ska gå och stå och gifta er. Brudens morgongåva är ett 18 karats guldhjärta med diamanter. Och hennes bröllopsring är en alliansring med diamanter. Och hans ring är slät, allt i 18 karats guld. Ostindia, en servis att duka med till vardag och fest. Den har tillverkats sedan 1932 och nu kompletteras med flera nya delar. Tradition genom generationer. Nu slår drömmen in. Kom till Sveriges största möbelvaruhus och låt fantasin flöda fritt. Välj själva sovrumsmöbler och inredning för 25 000 kronor. Vårt bröllopspar vinner även en bröllopsfest för 35 personer på Hotell Frösundavik i Stockholm. Ett av 62 hotell i en av Skandinaviens största och nyaste hotellkedjor. Hotellkedjan som tror på fasta förbindelser. Jag tycker jag faktiskt att vi ska ta och lämna studion. Jag tycker vi ska ta och be oss till den vackra kyrkan. Och där borta där står eran präst som heter Dan och väntar på er. Och jag tror faktiskt han riktigt längtar efter att få viga er. Blir det bra det? Ni också. Ni tycker han ni längtar också. Det är bra det. Då tycker jag vi kylar. Kom. Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Vilken härlig dag. När kärleken blommar. När glädjen fullkomnas. När ni har fått varandra. För livet. Vad gott det är. Att få välkomna er till Partille kyrka. Att få viga er. Till liv ihop. För livet. Vad gott det är att se kärleken. I era ögon. Ljuset som är tänt för varandra. Vi samlar det här inför Guds ansikte till vigsel mellan er två. Joakim Perseden och Camilla Magnusson. Vi är här för att be om Guds välsignelse och för att dela er glädje.
Äktenskapet är en Guds gåva, instiftat till samhällets bestånd, till människors hjälp och glädje, till inbördes stöd och fördjupad samhörighet i mörka och ljusa dagar. Att leva som man och hustru är att leva i förtroende och kärlek, att ta ansvar för varandra och hemmet och troget stå där vid varandras sida. Och så det finaste som är skrivet om kärleken. Kärlekens lov. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande, inte självisk, den brusar inte upp. Den vill ingen något ont, den finner inte glädje med orätten. Men gläds med sanningen, allt bär den, allt tror den, allt hoppas den, allt uthärdar den. Men nu består tro, hopp och kärlek, dessa tre, och störst av dem är kärleken. Och nu, Joakim. Den största stund på denna jord för dig. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Joakim Perseden, vill du ta Camilla Magnusson till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Och nu, Camilla, en stund du har väntat på och längtat efter och drömt om. Idag, den stora dagen, den största dagen på resten av ditt liv. Inför Gud och denna församlings närvaro frågar jag dig, Camilla Magnusson, vill du ta Joakim Perseden till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. Får jag be om ringen, monsieur? Och Gud, vi tackar dig som har gett Camilla och Joakim kärleken. Tack för glädjen de har för varandra. Tack för omtanken de känner för varandra. Du som har gett dem kärlekens gåva, välsigna Joakim och Camilla i deras äktenskap. Låt den här ringen för dem vara tecknet på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet. Genom Jesus Kristus, din son, vår Herre. Amen. Så tar du den. Varsågod. Låt nu denna församling höra era löften. Och du säger först efter mig, Joakim. Camilla, jag vill älska dig, dela glädje och sorg med dig. Camilla, jag vill älska dig och dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen till stöden skiljer oss åt. Och vara dig trogen till stöden skiljer oss åt. Och du säger, Joakim, jag vill älska dig, dela glädje och sorg med dig. Joakim, jag vill älska dig, dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen till stöden skiljer oss åt. Och vara dig trogen till stöden skiljer oss åt. Så sätter du ringen på hennes finger. Så låt den vara så länge. Du må kyssa din hustru. Kära brudpar, nu har ni fått varandra och lovat varandra trohet för livet. En stor dag, den största i ert liv. Nu har kärleken fört er i hamn. Nu är ni man och hustru. När ni möttes första gången tände kärlekens eld för er. Den tog sig allt starkare. Har nu vuxit sig så stark att ni står här som nygifta. Ett stort ögonblick, kärlekens ögonkast. Och glädje över varandra. Att få fortsätta bygga er framtid tillsammans, det är något stort och gott som väntar er. Nyss har ni köpt hus och vet vad ni vill med ett gemensamma liv. Tänk att kärleken fört er samman och att ni får betyda så mycket för varandra. Det är en gåva att vandra ut i livet hand i hand och låta glädjen över att upptäcka varandra allt mer blomma ut i hänförelsen som ger livet näring för dagarna som kommer. Tid att få se in i varandras djup och vänta mycket gott från varandra för livet. Att upptäcka att kärlek är ett möte där livet får värme och hopp. Ett möte för varje dag. Tid att vårda kärleken i ärlig samvaro och vara rädda om varandra
för livet. Ja. Det är ingen skillnad egentligen. Det är, efter allt som har hänt så är det här en otrolig del. Ja. Det går inte att beskriva. Vad ska hända i framtiden nu? Har ni planerat någonting? Nej, men barn blir det väl säkert. En... Det blir det, ja. Men innan det så har vi en gåva till er och vi tänkte att ni skulle få åka på en bröllopsresa. Det är ni, va? Ja, du gärna. Kan vi titta på det sedan ni får. På södra Gran Canaria ligger en grön oas, Bahia Feliz. Här bor ni på fyrstjärniga hotell Orchidea, beläget i hjärtat av Bahia Feliz. Ni har en härlig havsutsikt från hotellet som ligger 50 meter från stranden. Här erbjuds ett stort och varierat utbud av aktiviteter, bland annat morgongymnastik, windsurfing och tennis. Ja. Det blir bra. All lycka, all välgång. Ha ett jättefint liv tillsammans, önskar vi också. Tack. Och till er hemma så säger jag bara välkommen tillbaka om en vecka. Då ses vi. Hej då.